Under onsdagen gästar stjärnan succéprogrammet Renés brygga, där vi får följa programledaren René Nyberg då hon bjuder in spännande gäster till en sommaridyll i Stockholms skärgård. I vanlig ordning bjuder Kiki på både skratt och värme, men hon berättar också om den tuffaste perioden i hennes liv. Det var ju skilsmässa och alltihopa och så fyllde jag 50 år och hade ingen känsla för att fylla år. Jag ville bara gå och gömma mig, förklarar hon under en konversation med René. Det Kiki syftar på är när hon efter många år av stora framgångar och även familjelycka med exmakern Kjell Roos som hon har två barn med, drabbades av en djup svacka. Bland annat fick hon ledgångsreumatism på 80-talet och kombinationen av en karriär, smärta och föräldraskap blev till slut oerhört svårt. Artisten dämpade då känslorna med hjälp av alkohol. Efter skilsmässan med 1999 och stora uppmärksamheten gällande rattfylla blev situationen väldigt jobbig för Kiki. Det var mycket skriverier om rattfylla och alltihop, barnen pratade inte med mig. Det var väldigt mörkt där, berättar hon för Renée Nyberg. Alla föräldrar kan nog sätta sig in i den smärta som uppstod för Kiki när barnen valde att ta avstånd. Hon själv berättar i programmet att hon kämpat och än idag kämpar med både både ilska och besvikelse som hon riktat mot sig själv. Men inte nog med det, hon möttes också av oerhört mycket hat. Hon beskriver hur hon fått kommentarer i stil med, du är en äcklig fyllerkäring" eller, du är så dålig att det finns ingen sämre. Det är så många som är elaka och de vill inte glömma. Jag känner att jag används som en slagpåse. Det har skrattats i mitt ansikte, det har skrattats bakom ryggen också, förklarar hon i programmet. Men trots att Kiki fortfarande kan tycka att det är svårt att förlåta sig själv, så är relationen med barnen mycket bättre idag. Hon förklarar att hon aldrig tänker ge upp och att hon vill bli den gladaste mor och farföräldern hon kan. Jag vill bli en glad farmor och mormor. Jag har kommit fram till där jag vill vara med barnen, så vi kan prata om allting. Så det är ju gräddet på moset, säger hon och fortsätter. Jag är väl på en ganska bra plattform, i Will Survive, den kör jag nu den låten. Det är liksom mitt motto idag. Jag tänker inte lägga ner mig och dö, jag tänker kämpa.